Hej och välkomna till GoGamer. Och vi ska kolla in spelet Click Heroes. Det är ett spel som går ut på att du trycker med musen helt enkelt. Det är Click Heroes, alltså du trycker med musen. Det är ett spel som är ett slags ett RPG. Där du har en krigare och en magiker och en pilbågare. Som skjuter pilbågar. Ja, ni ser spelet rulla i bakgrunden samtidigt som man pratar. Så att, men spelet är ganska avslappnande när du inte har några andra spel du vill spela. Så att det fördriver din tid lite kan man säga. Så att det är ganska okej. Jag vet inte vad mer jag ska säga, men kolla in filmen alltså, som är här under. Eller som visas. Och om du gillar det så besök deras Steam-sida. Jag lägger länken i min beskrivning. Det var allting från mig, som sagt. Så ha det så bra. Hej då. Thank you.